ligger man och pratar lite där och jollrar lite och sparkar lite med benen. Och ja, vilken tur att du har halkskydd, Ossi, på de här sockarna. Mm. Ja, det är väl en himla tur. Ja. Vi har hittat pappas ritningar här på huset han ska bygga. Ja. Tänk vad taskigt det skulle vara om man tog det suddigt där och suddade hans... Nej, jag ska inte göra det. Jag förstörde en mans ritningar när jag var liten. Jag tror jag var max 5 år gammal, var jag. Mm. Och då så när jag blev sur, då gick jag ner i hans arbetsrum och rev sönder hans ritningar. Han gjorde hus. Men han blev aldrig arg på mig. Han gick bara in och... Ja, han stod och tittade på mig och såg lite besvärad ut bara. Så jag fick ingen reaktion. Så då slutade jag göra det. Jag tror bara det hände 2 gånger. Ja. Det var som den gången jag slängde syltburken i golvet inne på ICA. När jag, eller Konsum eller vad fan det var. Ja, då vet jag inte, jag blev sur eller sned över någonting där. Fick inte som jag ville, så tog en stor syltburk och larmade den i golvet, va? Ja. Ja, mamma blev så chockad så att, ja, din mormor där då. Så att hon gick ut och satte mig i bilen och så gick hon in och bad om ursäkt. Sen kom hon ut igen, då hade jag gråtit. Så snoret bara rann och såg ju helt förstörd ut. Och då stod ett par tanter där och tyckte jättesynd om mig. Och liksom stackars lilla, kära lilla barn. Och då hade jag inte suttit där ute med en i 1,5 minut ungefär. Ja, så kan det bli. Mm. Vi kom ut och cykla mycket. Nu skrattar han inte lika mycket för han kollar ju såklart här i kameran. Mm. Ja, det är när du tittar på mig då brukar du skratta. Jag ser rolig ut. Mamma ser rolig ut. Pappa också. Lille spillvink. Hej gubben. Ser du mig nu? Mobilen, den är intressant. Det är kul att se sig själv där. Ja. Tio för de stora och 5 för de små. Skynda på, för nu ska karusellen gå. För ha, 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 det går ju så bra. För Andersson och Pettersson och Ljungström och jag. Det är enda barnsång jag kan, tror jag. Ja, nej, jag kommer inte sjunga någon bäbe vita lamm för dig. Där går gränsen, alltså. Ja. Ja, men vi ska filma dig när du sitter i din babygunga. Mm, den är så fin. Där har vi den. Snyggt hus som ska bygga till oss. Hela familjen här i alla fall. Se. Det kommer bli nice.